tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Jo, vi pratade den här morgonen om det elakaste du har gjort mot någon eller det elakaste som någon har gjort mot dig. Ja, Isabel. Och Johan, han har varit så elak, ska ni veta. Mm. Johan berättar att det elakaste han har gjort var att dra ner byxorna på en tjej i sin klass. De gick i typ fyran. Hela gympasalen stod och tittade på henne. Och han fick sån utskällning av lärarna. Välförtjänat. Det är ju jättetaskigt. Ja. Vadå? Ja. Farligt var det väl inte. Okej, så ifall en 11-årig tjej råkar... Okay. Det var ett skämt. Ja. Monica Hultgren, min syster blåste mig på 400 000 kronor. Inte så kul. Det värsta är att hon inte skäms eller gråter av ångest. Jag vet att jag brukade knocka flugor lite lätt bara. Med en liten lätt touch så att de blev lite vimsiga. Ja. Och drog av vingarna. Och så drog jag av vingarna och sen eldade jag dem. Ni är så hemska människor. Och så skrattar jag när jag säger det. Men jag tycker flugor är ändå lite så här, fan. De slås ju oftast ihjäl ändå. Men jag tänker, annars, jag älskar verkligen djur. Men ja, och män, nu kommer ju ett män. Då älskar jag ju inte djur då. För att det finns ju inte en djurälskande människa som skulle göra det jag har gjort. Men allvarligt, det gjorde jag. Jag ber om ursäkt. All the flies. Jag dödade inte ens spindlar och jag är livrädd för spindlar. Jag lät ju min lilla syster som är en sladdis då. Det skiljer ju 12 år mellan oss. Jag lät ju henne lukta på lite ammoniak i garaget. Varför då? Jag ska bara se hennes reaktion. Problemet var att hon drog ju in så in i helskotta. Det var ingen liten luckning hon gjorde. Så hon trillade ju baklänges så liksom, typ knockad. Ja, hon blev knockad faktiskt. Nej, men... Och började gråta väldigt mycket. Hon kanske var 4 år då. Och jag var 16. Nej, det är så jävla taskigt. Ja, jag vet, det är så jävla taskigt. 16 år gammal, då borde du ha vetat bättre. Den här lilla 3-åringen. Det är så sjukt att du gjorde så. Har du bett om ursäkt till vuxen? Vi gör det nu då. Faktiskt inte gjort. Du kan tänka dig Linnea, hon är 3. Så elakt. Det är ett jävla drag i ammoniak. Bra tips där. Den kan du köra på ICA Maxi när hon ska ha en Barbie. Vill du ha en Barbie? Lukta här. Du får en liten knock av ammoniak istället. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion.